Och nu har jag alltså med mig Oskar Magnusson som stod här på scen tidigare ikväll. Berätta, du gjorde ju en väldigt fin hyllning ikväll till din pappa. Hur var det för dig att göra det här? Jo, men det kändes bra. Det kändes fint och ja, men det är ju på något sätt mitt sätt att ha honom nära mig fortsatt. Det kändes som att publiken tog emot det väl och jag tyckte mig märka att de kanske också kände att det var lite skönt att få höra en låt live. Även om det var med min röst så jag tror det väcker lite minnen till liv sådär. Det kändes fint och jag hoppas att vi gjorde den rättvisa. Hur känslosamt blir det liksom att göra en sån här sak? Ja, men det är känslosamt, men det är ändå inte. Alltså det är en varm känsla. Det känns ju liksom, det känns bra. Och jag ville verkligen på något sätt ge det här till pappa. Min fortsatta hälsning till honom och mitt sätt att få ha honom nära mig. Visst var det så att den här låten också betydde väldigt mycket? Ja, men det är ju en låt som han har ju tonsatt den här. Och det är en låt som jag faktiskt plockade fram när jag var kanske 14-15, så satt jag och laborerade med den här och introducerade den igen till Sverige, så att de tog upp den igen på repertoaren. Och så att den där har liksom hängt ihop med oss två tillsammans. Vi har spelat den hur många gånger som helst tillsammans och jag körar, lägger stämmer på honom på den här. Så att det är en väldigt speciell låt. Man har en connection i vissa låtar och det här var en sån låt där man bortom tal och bortom allt alltså andligt nästan, att vi satt ihop i den här låten. Kändes det som att han var med också ikväll då? Absolut, han är med. Han sitter på min vänstra axel. Nej, men det känns absolut, och det är ju det som liksom musik kan göra på något sätt. Det är ju att göra en person väldigt levande igen. Och för mig som lägger de orden i munnen och det är klart att han blir jättelevande. Och det är halmstrået håller jag gärna kvar vid ett tag till. Hur kommer det bli för dig framöver nu? Kommer du ta över gruppen? Vad händer? Ja, men det här med ta över, det är fel ordval. Egentligen så är det ju, vi har ett jättebra band. Pappa är oersättlig. Jag kan, vill eller ska inte försöka fylla hans skor, för det, nej, men det går inte. Däremot så kan man försöka föra arvet vidare. Alltså den musikaliska låtskatt som finns och ja, göra det så bra vi kan med utgångspunkt hjärta. Måste ju bottna i mig det vi ska göra. Ska jag sjunga en låt så måste den ju landa i mig och jag måste känna att det är fint och rätt. Och den processen har vi ju påbörjat. Det är där vi är nu, så någonting ska vi absolut göra. Vad det blir, det får vi återkomma om.